350. Vänster 5 över litet krön 300. Höger 2 plus i vägskäl till pass upp på 0 vänster i vägskäl. Sten innan smalt. Vänster 5 60, höger 5 minus 200.
fram. Till höger ett i vägskäl. Sten innan. Punkt 80. Vänster 450. Höger 5, 200.
rätt i vägskäl. Pass upp sten innan. 60. Förbi mål.